Välkomna tillbaka till Eurotalk, ett av Sveriges mest pigga sportprogram förutom de som sänds på Aftonbladet, TV4, SVT, TV3 och så vidare. Men vi är ändå live and kicking, lite underground skönkänsla, eller hur? Ja, lite förbannade. Ja, underground, jag är förbannad. Ja. Allt motvind är det. En gammal rebell. Nej, det är inte så jävla gammal ens. Nej. Det är fan ungdomen, svår. Men nu har du gått till där pengarna finns, Chipsteds. Hörru du, en fråga. Vilken svensk klubb har Dennis Weiss spelat för? Åh, det är någon sån här på västkustklubb. 5-4-3. Stenungsund säger jag. Fel Grebbestad. Fan också, vad heter Blackburn Rovers hemmaplan? Ewood Park. Rätt. Varför får han en enkel? Hur gammal var Dennis Weiss när han spelade FA-cupfinalen 2004? Varför är vi på en massa FA-cupfrågor? 37, 36. 38. Vilket lag i England har flest FA-cupvinster? Här är jag igen. Man United. Ja. Ja, det är rätt. Hur många gånger har Tottenham vunnit FA-cupen? Det är 3, säger jag. Men som cupen är väl ligan som gäller. Vi snackar ju alltid om att ligan är så viktig. Det är så jävla många gånger. Är de två? Vilka mötte Manchester United i FA-cupfinalen 2004? Men ju, var de i finalen verkligen? Dennis Weiss. Chelsea. Millwall. Var på plats på den hela matchen. Och en liten icke-fråga då. Vilken klubb tillhörde Ronaldo 1995? Cristiano eller den knäskadade? PSV. Det är rätt, PSV. Och då märker ni att det har varit mycket frågor om FA-cupen. Därför att FA-cupen semifinaler har du spelat. Och vad känner du? Jag känner att det var väl lite roligt ändå. Att äntligen fick vara något annat än The Big Four. Årets mest misshandlade ämne i media Sverige. Det var väl jättekul. Och att Pompey kommer vinna mot Cardiff. Så att de är klara. Grattis, Harry Redknapp, som är en skön. Det kan du glömma. Det kan du glömma. Jo, nej, du tror att Cardiff vinner? Har man en gång varit på Ninjan Park och sett Cardiff City mot Oldham, då är man fast. Men vet ni vad som är skoj? Vet ni vad jag läste i morse? Det här är ju roligt. Det är ju så att Cardiff faktiskt ligger i Wales. Yes. Och inte lyder under FA. Okej, okay. Gör de inte? Nej. Så, utan det är ju bara att ta gammal hävd som de och Swansea och Walsall spelar. Wrexham. Wrexham menar. Walsall spelar ju faktiskt inte. De är ju från början. Richard Mannis, nya klubb. Så att det kan bli så att de inte får representera England i UEFA-cupen. Right. Om Pompey tar sig dit i ligan så blir det ju Cardiff oavsett. Alltså det blir jättestökigt. Fan, vad intressant. Men Michel Platini, UEFA-presidenten, som jag för övrigt träffade i fredags. Han säger ju att det där ska vi styra upp så att Cardiff vinner, om det är klart att de ska spela. Men om de torskar då är det ju... Ja, nej, det är väl frågan. Men jag tror inte Portsmouth går till UEFA-cupen via ligan ändå. Så jag tror nog att det blir nog Portsmouth som får en cupplats. Så... Everton som tar det via ligan liksom. Det roliga var ju faktiskt att okej, att Platini sa liksom så här, jag ska lösa det, men Dave Jones då, managern, han sa ju också att annars skulle han ta hand om det. Så om han skulle åka upp där så var ju EFA och bara, var är Michel? Han var det tog till Michel. Ja. Okej, vi kollar resultaten från helgen i England och de kommer där. Och är det någonting som sticker ut, tennis? Ja, det är jättehett mellan Arsenal och Liverpool. Det är mycket märkligt. Ja, det märker mycket märkligt. Chocken. Chocken. Fulla nedflyttet, det är väl det största tycker jag. Ja. Jävla dåligt att torska mot. Har ju fått lite proppen nu då. Det är intressant. Det är lite kul. Sen reagerar man ju lite på att Middlesbrough ändå får 2-2 mot United. Och Afonso Alves gör åtminstone två snygga mål, måste man ändå säga. Just det. Klassavslut. Stökigt väder va? Det kan man ju säga, men det var samma väder för båda lagen. Ja, men det är fler utlänningar, om man då säger det, i Manchester United. Det var bara utlänningar, engelsmän och allt möjligt. Vad säger du? Vad fick Heerenveen för Alves? 11 miljoner pund, kanske mer än de borde ha fått, känns det som. Det var en jävla investering för Middlesbrough i alla fall. AZ fick väl lite också som plåster på såren. Exakt, det där kontraktsgrejen. Utan att han ens var där en sekund. Tabelltoppen, och då har jag en liten fundering. Det här är Uniteds kvarstående match. Det skiljer alltså 3 poäng och United har lite matcher kvar. 26 april har de. Borta mot Chelsea. Ja, precis. Bara på Kanal Plus. Ja, är det någon som har den kanalen? Ja, du har det. Ja, precis. Man behöver inte ha den längre med tanke på att fyran tog alla svenska matcher. Men jag har den fortfarande. Exakt. För jag gillar dig. Tack. Okej, vi har inte den här skylten. Jag hade en liten tanke om att Arsenal har lite stökigare spelprogram. De har mycket bortamatcher. Hemmamatchen är nästa söndag bland annat mot Arsenal. Det kan bli tajt så det förslår in i det sista. Alltså det är ju bara där. Om Chelsea slår United, det vet man ju då att Chelsea inte förlorar hemma. Men då så kan de vinna. Så de kan vinna, de kan också förlora. Chelsea har ju verkligen smugit med på något sätt hela säsongen. Och de har inte imponerat, men de har vunnit. Och mitt nya ordspråk är att Chelsea imponerar utan att imponera på något sätt. De bara kliver med och man förväntar sig inte att de ska vara där. Och så när det
när man summerar ligan, och fan är de sitter där. Sitter du och ändå säger att Chelsea tar både ligan och Nej, Champions League? Jag säger att de tar Champions League och de kommer två i ligan. Liverpool då har ju då 3 poäng ner till Everton, så det var en hyfsat viktig seger i derbyt här om sistens för Liverpool. Nu var det missräknat med bara kryss då borta mot Arsenal, men 3 poäng. Ska vi lämna England och ta oss till Italien? Vad säger du, Erik? Vi drar iväg bara. Tågluppar. Tågluppar. Vi tar till Italien. Hade du läst tidningen och inte bara kollat på nätet, hade du sett att vi gjorde faktiskt en sån jävla sida med nedräkning och allt. Vart är vi på väg? Ska man dra sig Lissabon 8 poäng? Är det sant? Jajamensan, en gång sida. Kan bli återkommande om man fattar saker. One step ahead måste man ändå säga. Milan kors i taket. Va? Vinst! Vad händer? Ja. Mot Cagliari också. Ja, men, alltså till slut måste väl faktiskt Milan vinna med att, alltså, kvalitet måste ju på något sätt till slut segra. Och fansen är lite bittra där nere, och återigen så drar det här Shevchenko-snacket igång att han ska hem till Milan igen. Och ja, så de hade haft någon skön fansfalang som hade demonstrerat mot det nu i helgen. De hade lansera ett helt koncept kring allt som hade gått fel, och Berlusconi var inte engagerad längre och Galliani gjorde en massa fel, och jag kunde hålla med om i nästan alla punkter, och då var även liksom en av de stora punkterna som de lanserade då i sin pamflettutdelning utanför San Siro att Shevchenko absolut inte fick köpas tillbaka, för att det vore att göra precis samma misstag som de har gjort nu under rätt många år, köpa namn, köpa gamla spelare, ta upp en icke-EU-plats istället för att liksom lyfta in en spelare de faktiskt behöver. Så ingen Shevchenko, jag är med ultras i denna fråga. Men jag måste nog hävda att omgångens match spelades igår kväll på Kanal Plus, sändningstid, start 20.30. Petter Johansson, kommentator, gjorde det briljant. Han är bra. Palermo Petter. Juventus, vilken härlig match det blev. Där Palermo gjorde 3-2 i slutet på ett fantastiskt mål rakt upp i nättaket från säkert 35 meter. Och då är den här killen, Amauri, imponerade på mig. Vad hamnar han nästa år? För inte blir han kvar i Palermo? Nej, det hade väl funnits ett case för att han skulle gå till Milan. Men det är Samparini, och Milan är givetvis ovän. Samparini är ovän med alla. Och deras förra stora forwardstjärna Luca Toni erbjöd tydligen Samparini till Milan, men då skulle Galliani enligt honom ha sagt något att jag kan inte ta den här gamla otekniska långa stöten, då skrattar de ut mig på trapporna upp till San Siro, och då blev de givetvis förbannade på varandra. Så det tyckte väl jag annars var det logiska valet, men nej. Juventus? Fullt möjligt, det är väl, ja. Jag vet ju att Svennis Back och Grip älskar Amauri, och att de ju, alltså, sitter de på den påsen pengar som de säger, så kommer han att gå.